Stefan Björling som är plan- och exploateringschef befinner sig i Uddevalla centrum för att berätta om renoveringen av den övre delen av Kungsgatan. Stefan har en gul reflexjacka och mössa på sig. I bakgrunden syns staket som stänger av arbetsområdet och en grävmaskin. Hej och välkomna till Östra Kungsgatan. Här står jag i korsningen Sillgatan-Kungsgatan. Och det kanske jag inte riktigt trodde att jag skulle göra. Men informationen till er Uddevallabor är ju lika viktig trots att jag personligen har bytt tjänst. På Kungsgatan så ser ni att vi har påbörjat rivningen utav gatumiljön på den ena halvan. Tanken är att vi ska vara klar i det här två kvarteren från Östergatan till Sillgatan ungefär till semestrarna. Då kommer vi ha en gatumiljö som ser ut precis som den gör nere på Kungsgatan. Längre ner alltså, nedanför torget. Det kommer bli smågatsten i mitten här där jag står och granithällar längs bägge fasadsidorna. Stefan har förflyttat sig till Sillgatan. En man promenerar förbi. Sillgatan här bakom mig har ju naturligtvis fått sitt namn utifrån den oerhörda betydelse som sillperioden har haft för Uddevalla stads historia. Staden växte så det knakade när sillen anlände på 16, 17, 1800-talet. Till minne utav detta så har också Kultur och fritid planerat ett konstverk som inom projektets genomförande kommer att placeras här bakom mig. Stefan står längre upp på Kungsgatan och har en grävmaskin bakom sig och ett grävt schakt. Som ni ser här bakom så pågår alltså arbetet med att förbereda de olika kabelschakten och så småningom kommer vi också att ge oss på lite fjärrvärmekulvertar och en del vatten och avlopp. Men faktum är att just här där jag står nu så ska vi också placera nästa konstverk. Vi pratade om sillen där nere. Den här platsen är platsen där den stora tändsticksfabriken en gång i tiden hade sin verksamhet. Stefan har nu gångvägen längs Studio 32s fasad bakom sig. Vi kommer under projektets slutfas att även stenlägga den här biten upp mot Studio 32s bakgård och vidare upp mot Klocktornsberget. Stefan har förflyttat sig till början av övre delen av Kungsgatan i höjd med Kungstorget. Han har en blå informationspelare bakom sig som berättar att kommunen snyggar till Kungsgatan. Kungsgatan som projekt ska stå helt klart absolut senast i november i år. Ett miljöklipp visas där personer promenerar längs med Kungsgatan. Naturligtvis beror det på vädret, men våren kommer väl ganska snart kan vi väl hoppas. Stefan Björling syns åter i bild. När gatan är färdig kommer den se ut som Kungsgatan gör nedanför Kungstorget. Det kommer att vara en ökad tillgänglighet för de som har svårt att se. Det kommer att bli bättre belysning och det kommer att bli bättre möjligheter för uteserveringarna här ovanför oss. Avslutningsvis så syns en blå bild med en kungakrona som berättar att vi snyggar till Kungsgatan. Att det är ett av våra centrumprojekt som kommer att vara klart 2021.